drömmarna är ju att komma så långt som möjligt. Komma till UC, ta bältet. Och inte bara ta bältet utan bibehålla det. Men jag har lagt upp det som olika delmål. Jag vill ju först och främst kunna försörja mig på det här. Ha det här som en karriär där jag får en bra inkomst och verkligen kan lägga ner så mycket tid som möjligt på det. För det är inte lätt heller att ha ett jobb på sidan om där du måste jobba 8 timmar om dagen. Du måste vakna innan jobbet, träna. Du ska direkt efter jobbet när alla andra kanske ska gå och hänga eller gå och äta. Nej, då ska du gå och träna. Och det är ungefär så som rutinerna ser ut dag in dag ut året om. Så att det är väldigt mycket uppoffring. Vad jobbar du med? Jag jobbar som mediesäljare på en ingenjörsbyrå. Och går det ihop bra med din satsning? Det funkar väl. Det ska jag inte klaga på. Man får offra. Det är det som är allt. Man får göra det bästa situationen. Självklart så önskar jag att jag hade kanske kunnat offra mer eller lagt mer tid på det. Men man får göra det bästa situationen. Så att jag försöker bara hitta fördelar med det jag gör och inga nackdelar alls. Vad tror du krävs för att du ska ta nästa steg? För att jag ska ta nästa steg egentligen så krävs det själv att jag jobbar och utvecklas mycket mer. Verkligen. Kör med bättre folk egentligen. Kanske har chans att kunna ha ett fight camp utomlands. Jag har ju egentligen väldigt, väldigt duktiga killar här som jag kan köra med dag in dag ut. Men inför en match kanske ha ett fight camp utomlands. Kunna komma till olika egentligen träningslokaler utomlands hos stora namn och kunna få mer input för att hela tiden bibehålla egentligen den tekniska delen och utvecklingen hela tiden och bibehålla hungret som är viktigast av allt skulle jag säga. Hur mycket tränar du egentligen? Jag lägger ungefär, det är väl det är så här, mellan 8-10 pass ungefär i veckan där någonstans. Och är allt det här på Pancrea? Det mesta är här. Sen har jag andra klubbar som jag kör på när det gäller sparring. Jag har ju basen här och det känns bra. Gå till andra klubbar för att kanske köra styrka, kondis, annan typ av träning också som man behöver just i den här sporten för att kunna utvecklas. För någon som aldrig sett en MMA-match, hur skulle du beskriva den? Det är en speciell känsla. Det är en otroligt speciell känsla. Många som kommer till en MMA-gala ser bara egentligen fighten. Men de ser inte det hårda arbetet bakom det hela. Det är timmar ut, timmar in. Det är, för min del, jag kan bara relatera till mig själv, det är flera år som man har lagt ner på det här och det är mycket slit och man kommer se det. Man kommer se det på när man tävlar. Vad säger du till de som är negativa om MMA? Det finns ju jättemånga som är negativa mot just MMA, mot alla enkla sporter. Men det kommer ju alltid finnas. Men jag tror det viktigaste av allt är att man gör någonting som man mår bra av. Och det här är fortfarande kontrollerade former. Båda killarna som ska tävla har ju tränat under ett längre tag, vet hur man försvarar sig, vet man hur man attackerar. Så det är ganska jämnt fördelat. Du har beskrivit att en MMA-fight kan vara som schack. Kan du utveckla lite? Ja, det är lite som schack för att du har ju så många olika delar som du ska vara bra på. Du ska vara bra på stående, du ska vara bra på mark, du ska kunna försvara dig på marken, du ska kunna brottas, sparkas, knä. Sen ska du kunna lägga ihop allting. Så att varje drag är som ett drag egentligen i schack. Du ska ha en tanke bakom det. Så i alla fall, så fightas jag. Alla är olika. Jag fightas med en tanke hela tiden, som schack, för att överlista sin motståndare. Och det handlar om att du vill ha en långvarig karriär.